Ubåtsvapnet utgör en viktig del av vårt invasionsförsvar. Ubåten och dess besättning trimmas till en slagkraftig enhet. Under 1971 ingick i första ubåtsflottiljen Hajen och Drakenubåtarna, Sälen, Gripen, Nordkaparen och Delfinen. Och sjöormen ubåtarna Sjöbjörnen, Sjöhästen och Sjöhunden. Det nybyggda minfartyget Älvsborg förtöjde vid Vitså och ubåtsflottiljens nya depåfartyg togs omedelbart i besittning. Förväntningarna var stora och alla ville så fort som möjligt flytta in i nya, moderna utrymmen. De värnpliktiga var speciellt ivriga att bryta upp från sina gamla, hårt nedslitna mässar till Älvsborgs trevliga fyrmanshytter. Sjukavdelningen ombord med dess moderna operationsutrustning blev snart utnyttjad. En mindre operation utfördes och personal och materiel testades. Det gamla ärevördiga depåfartyget Patricia blev snabbt utrymt och klargjordes för sin sista resa. En vacker försommardag lämnade hon Sjödal och eskorterades av flottiljens ubåtar mot ett oundvikligt öde. Årets intensiva utbildningsperiod började och flottiljens ubåtar lämnade Sjödal för övningar till sjöss. Örlogsbesök väntades till Stockholm. Kustflottans fartyg samlades på Strömmen för att hälsa hangarfartyget Bulwark välkommen. Förutom de sedvanliga visiterna utväxlades många besök mellan fartygen. Den psykiskt hårda tjänsten ombord kräver besättningar med god kondition. Alla tillfällen till idrott utnyttjas och resultatet brukar visa sig i kustflottans tävlingar. Thank you.
I kustflottans årliga patrulltävlan, där kunskaper, kondition och laganda prövas, brukar ubåtsflottiljen hålla sig väl framme i prislistan. All ubåtspersonal ska årligen genomföra utbildning i fri uppstigning. Detta sker i den 20 meter djupa dyktanken i Karlskrona. Fri uppstigning innebär att besättningsmannen vid ubåtsolycka som en sista utväg ska ta sig upp till ytan utan andningsaggregat och yttre bärgningshjälp. Säkerhetsbestämmelserna är rigorösa och utbildningen föregås av en noggrann läkarkontroll. Under övningen som sker etappvis övervakas varje elev av en kvalificerad instruktör. Utbildningen i tanken avslutas med en fingerad ubåtsolycka där eleverna iklädda utstigningsdräkter från en vattenfylld sluss själva ska ta sig upp till ytan. För att få en uppfattning om tjänsten ombord följer vi med ut en dag till sjöss. Vi kastar loss tidigt i gryningen. På väg ut genom skärgården sker under däck noggranna förberedelser för dykning. En omständlig men viktig procedur. Väl ute till havs. En sista kontroll och ubåten är klar för dykning. Luckan stängd. Luckan dragen. Avvägning 1-4 meter. Avvägning 1-4 meter. Kom till kurs 1-3-0. Kom till kurs 1-3-0. 1-4 meter avvägd. Under morgontimmarna har febril verksamhet rått i torpedrummet. Torpederna har klargjorts, olja och bränsle har fyllts. Ett ofta hårt arbete i trånga utrymmen. Eftersom minsta misstag kan spoliera ett torpedanfall måste allting kontrolleras och testas.
Tidpunkten för skjutningen närmar sig och tuberna laddas. Även i andra utrymmen ombord har arbetet varit i full gång sedan tidigt på morgonen. Målförbandet är samlat och fartygen sätter kurs mot ubåtens tilldelade anfallsområde. Utkiken hittar snart ubåten som ligger i väntläge. Radiomannen sänder klarsignalen och löpningen kan börja. Där har vi henne. Bäring nu. Målvinkel höger 7-0. Avstånd. Nu. Tub 1 färdig. Färdig verkställd. Ubåten intar efter torpedskott ytläge för att snarast bärga torpeden som efter utgången distans går upp till ytan. Träffresultat och torpedens läge signaleras till ubåten. I väntan på nästa torpedanfall landar torpedföljande helikopter på Älvsborg. Ubåten går mot torpeden för att bärga den. Torpedbärgning är ett riskfyllt arbete och här kommer sjömansutbildningen väl till pass. Kunnighet och laganda hos däcksfolket sätts på stora prov. Tiden är knapp till nästa anfall och torpeden måste snabbt ner under däck för att ta som hand av torpedpersonalen. Dagens övningar är avslutade och besättningen ser fram emot välförtjänt vila och avkoppling. En grillafton på en solvarm berghäll i vår skyddade skärgård.